Bilden på prinsessan chockar alla, ingenting är som du tror, så verkligt. Wow, det här är ju nästan spöklikt. Hon är bara nyligen fyllda 21 år, men en dag ska Hollands kronprinsessan Katarina Amalia ta över tronen efter sin pappa, kung Willem Alexander. Hennes framtida arbete, och nuvarande titel, kommer däremot inte helt riskfritt. Hovet stoppar alla bilder på Sofia. Kronprinsessan förföljdes av man. Katarina Amalia har nämligen varit med om en hel del obehagliga händelser. Det senaste inträffade i augusti, när säkerhetspersonalen omkring prinsessan grep en man som misstänktes för att ha förföljt henne. Det skulle visa sig att mannen bara var på samma rutt som henne, varpå den holländska kungafamiljen fick be om ursäkt till mannen. Igår blev vi kontaktade av kungahusets personliga talesperson. Hon informerade oss om att kungen, kung Willem Alexander, ville att vi skulle veta att den holländska kungafamiljen förstår hur djupt skrämmande denna upplevelse måste ha varit för min klient och hans vänner, som mannens advokat och tillade. Den holländska kungliga underrättelsetjänsten gjorde en missräkning och uppfattade min klient och hans vänner som ett hot mot prinsessan. Det hela var mycket olyckligt. Var nära att kidnappas. Men bakom misstänkliggörandet fanns en hel historia. Katarina Amalia har nämligen varit utsatt för både kidnappningsförsök och förföljelse. En man i 30-årsåldern skickade 2020 flera våldsamma meddelanden och ljudfiler till kronprinsessan. Det hela slutade med att han dömdes till fängelse. En annan gång, för 2 år sedan, tvingades hon lämna sin studentbostad i Amsterdam efter uppgifter om ett planerat kidnappningsförsök av en kriminell liga. Jag ska vara ärlig, jag har det mycket svårt, har Amalia sagt om det hela, enligt Bildbladet. Otroliga vaxdockan väcker uppmärksamhet. Men nu kommer nya, lite roligare uppgifter. Kronprinsessan har nämligen blivit en del av en samling vaxdockor på det välkända museet Madame Tussauds. Vaxdockan, som du ser i bilden ovan, gjordes som en hyllning i samband med hennes 21-årsdag. Och visst ser den otroligt verklig ut. Det tycker i alla fall några lojala fans på Instagram. Trodde det här var den riktiga Amalia, så bra gjort, skriver en följare. Wow, riktigt imponerad, vacker bild, vackert gjort, skriver en till. Hennes vackra och kraftfulla utseende är så verkligt. Otroligt vackert gjort, skriver ytterligare en.